vinnare. Dags att dela ut priset här till årets grupp. Här får jag göra det. Två personer som har koll på det här med grupparbete och också bomber faktiskt. En varm applåd för Joakim Kans och Oskar Dronjak från Hammerfall. Efter mer än 10 år i samma jävla band vet vi väldigt väl hur det är att tillhöra en grupp. Så därför har vi tagit på oss ansvaret att analysera vad årets grupp egentligen står för. Det där tillhör. Och ångest. R. Rallarsvingar. E. Egoism. T. Tjötiga trumslagare. S. Skandaler. G. Grupperingar. R. Rallarslagsmål. U. Utvecklingssamtal. P. Pengabråk. Och ett P. Pengabråk. De nominerade i kategorin årets grupp, det vill säga de som har lyckats hålla sams bäst under det gångna året, är Kent. Sahara Hot Nights. Shout Out Louds. The Ark. Mando Diao. Och på kuvertet, sluta, jag kan inte se vad det står. På kuvertet till Petri Guld 2008, årets grupp, står det. Ingenting! Nej. Det står ju faktiskt Kent! Tyvärr, mina damer och herrar, så kan Kent inte vara med oss här ikväll. Istället så har vi deras manager, Martin Roos. Hej allesammans. Kent kan tyvärr vara här ikväll. De håller på att prodrepa inför turnén. Men de vill framförallt tacka alla fans som har röstat och P3. Tack så mycket.